Nu ska vi lära känna dig bättre i ett spel av Jag har inte. Jag har aldrig varit kär i en kändis. Jag har varit kär så många gånger i kändisar. Alltså, jag tror min första big crush måste ha varit Leonardo DiCaprio. Ända tills det blev någon annan. Jag har aldrig kysst en kändis. Okej, herregud. Jo, men det har jag. Vem då? Ja, men det kan jag inte säga. Jag har aldrig sjungit fel på scenen. Jag har lust att säga jag har inte, men du vet, då skulle universum göra så här. Du har! Du vet att du har! Jag har gjort allt på scenen. Jag har ramlat, jag har sjungit fel, jag har sjungit fel text till mina egna låtar. Det var allt, det känns så bra. Wow, det känns så bra! Det känns jättefint.